När någon nämner Lasse Åbergs namn så är det svårt att inte le med tanke på allt gott han tillfört till den svenska kulturskatten. Många titlar har han kunnat ge sig själv genom åren. Däribland musiker, skådespelare, regissör, konstnär, grafisk designer, formgivare med mera. Mest känd för de flesta är Lasse Åberg nog som Trazan Apansson och för sina många oförglömliga filmer. Just Sällskapsresan-filmerna är kanske de verk som de allra flesta förknippar Lasse Åberg med, trots att de har så många år på nacken. Numera så kan man än idag ofta höra folk dra repliker från filmerna. Tidigare i år fyllde Lasse Åberg 83 år, men än håller han igång. Lagom till bokmässan i september släpper han sin nya bok Lasse Åberg, samlade fragment ur ett spretigt liv, som han beskriver som ett verbalt potpurri av samlade berättelser. Våren 2023 avtäckte han även sin staty av Povel Ramel, som numera står utanför Cirkus på Djurgården i Stockholm. Åldern är inget som tycks stoppa Åberg från sitt skapande. Men fick han välja så hade gärna varit yngre, vilket i ärlighetens namn nog gäller för oss allihop. Det är roligare att vara runt 50 kan man säga, för det känns som det är en utmätt tid på något sätt. Om man tittar på det manfall som har skett runt omkring mig med arbetskamrater från filmerna. Folk tuppar åt höger och vänster, säger Lasse Åberg till Hänt och fortsätter. Det finns ingen hejd, så det är en lite läskig ålder faktiskt. Lasse berättar vidare att han tänker en del på döden och att det känns som att han står i kön till döden, efter att många vänner och kollegor gått bort. Men hans hälsa är de inga större fel på. Nästan varje dag går han sina 6000 steg fram och tillbaka mellan hemmet och Åbergs museum. Jag har lite skavanker, men jag går med spänstiga steg och märker inga större förändringar så där, säger Lasse Åberg till Hänt. Någon pension tänker Lasse inte ta i första taget. Han kommer att fortsätta pyssla med sin konst och sitt museum så länge det bara går. På tidningen Hänts fråga om hur länge han kommer orka hålla så många bollar i luften svarar legenden. Det enda som kan sätta käppar i hjulen nu för tiden är väl döden eller att man blir jättesjuk. Har man ett kreativt yrke så slutar man inte, det är ett sätt att vara.